Jag har alltid velat se Eurovision-liknande mellanakter på företagsevent som förhöjer eventets tema och får mig att bli mer engagerad. För det är alltid same på sådana event och det tänker jag ändra på. Så följ mig när jag förverkligar min dröm. För om 3 månader så kommer vi ha vårt första gig med publik och de kommer säga om det här var en bra idé eller inte. Men hur börjar man ens? Jag behöver ju en koreograf som kan sätta upp ett danscrew, en ljusdesigner för ljussättningen, ett tema med intressant scenografi och musik som passar temat. Det var tydligt att jag behövde ta hjälp. Erik Lind heter jag och jag är koreograf. Ted fick väl en rekommendation av sin kusin tror jag, som då hade arbetat med mig på Melodifestivalen 2023. Första intrycket var väl att vi skulle boka, det var någon lokal som vi skulle vara i och det kändes väldigt formellt. Och jag började tänka så här, om ska man ha på sig en kostym eller någonting när man kliver fram. Men det, som sagt, första intrycket var verkligen, jag kände direkt att vi var på samma nivå. Ambitionen fanns där, drivet fanns där. Det här är väl egentligen en dröm som man kanske inte visste att man hade. Jag heter Edvin Bo och är ljusdesigner. Vi klickade direkt efter kanske en halvtimme hemma hos mig när jag pitchade det här första gången, så satt vi och med varsin dator typ, och du hade börjat överföra filerna jag hade i SketchUp in i ditt program och du började redan liksom visa ja men så här kan man belysa det här och vi testar det här materialet. Och då kände jag när Erik och Edvin var på projektet, då hade vi ett perfekt core-team för att göra de här bitarna. Nu är det dags att sätta igång, för om 3 månader kommer publiken ge sin dom. Vi börjar med ett tema. Vilka teman görs det event om och som är intressanta att gestalta? Temat blev AI, väldigt aktuellt ämne. Hur kommer samhället se ut i framtiden? Rädsla för AI. Det är där vi lägger vårt största fokus. Att försöka ge det meddelandet ut innan det redan är för sent. Vilket det kanske redan är, vi vet inte. Vad är det vi kan göra? Hur långa drag kan vi ta det? Var finns gränsen? Finns det någon gräns? Och där någonstans börjar vi som skapare förstå att shit, och kanske börja ångra. Problemet är ju då att det har gått så pass långt att skapelsen har börjat få sina egna tankar och känslor och kan utveckla sig själv. Att vi kan inte längre dra tillbaka det. Och att då komma fram med ett sånt här koncept som är väldigt tydligt, får folk att tänka till, har ett tydligare djup. Det blir nästan till en film av det hela. Och det är någonting jag inte har sett i Sverige sedan tidigare. Jag vill gestalta AI på ett sätt som fångar publiken. Och vi vet ju inte ens vad som försiggår inne i AI. Vi ser bara utsidan, silhuetterna. Därför vill jag representera AI med just silhuetter och sen hitta intressanta sätt att ljussätta dem. Så, ser ni skärmen? Yes. Nej. Det här är ju då ett 3D-program som jag har att jobba med. Så att det kommer se ut ungefär så här när jag förprogrammerar det här sen. Det är svårt att se här. Tänder upp lite. Så där. Så här förde jag in Teds 3D-modell i det här. Och sen har jag sett till så att jag har kontroll över lamporna bakom alla silhuetter här också. Nice. Wow. Nu är det dags att skapa låten som ska passa temat. Och eftersom jag själv skapar musik och har flera demos, så tänker jag att jag börjar här. Det är inte så att det är en hit eller en specifik låt som det hänger på. Däremot handlar det väldigt mycket om känslan och hur ljudlandskapet förstärker den känslan. Och det är någonting som jag alltid varit intresserad av. Ett track som jag redan hade påbörjat ändå hade lite grann de här kvaliteterna som jag letade efter för Silhouettes. We can only see the silhouettes. Nu är det dags att börja sätta ihop de här bitarna till en akt. O är lika med silhuetterna, X är lika med dansaren. Och där fick jag en liten rough sketch på upphöjningen då, som vi arbetar med. Så det är det som är i mitten exakt. Silhuett som kommer stå där genom hela numret. Och även framför den silhuetten så kommer det stå en dansare. Dyker resterande dansare upp, lite huller om buller, framför sina silhuetter.
Och de kommer då joina det här bygget. Emot slutet av det här partiet där alla håller på och bygger så börjar de här silhuetterna väckas till liv. Och då kommer vi till slide 3, vilket är en form av glädjedans vi har lyckats. Där blir det en litet moment för publiken att ta in det som precis har hänt, som sen går in till slide 8. Och det här tog alldeles för lång tid. Min hjärna gick 1000 bitar. De börjar sprida ut sig och bli mer av ett vakuum tillsammans. Där de arbetar som en hjärna basically. Känn det här hotet utifrån också. Så öppna upp bröstkorgen mot silhuetterna. Och sen armar lite täckandes som en sköld. Boom. Vi är på Sway Dansskola. Det är första repdagen för Silhouettes. Vi har precis gått igenom så att det inte, exakt, en 4 timmars repperiod. Vi bygger den här skulpturen så att det är det. Vi ska inte vara ute och hamra i luften. Eller? Vi har slängt ut alla delar, glädjedansen, intressedansen, förvirrelsedansen och rädsledansen. De får att se bra ut, vilket för mig som koreograf är väldigt uppskattat. Även fast vi inte har silhuetterna på plats kanske, eller ens upphöjningen, så är de väldigt formbara. 8 drag att ta er till er slutpås. Jag vill ha, och sen kan det sprida ut sig. 7, 8, boom. Jag har ändrat färg i glädjedansen. Ja. Körde du lite guld eller vad hade du? Men exakt. Men det stora utmaningen är ju att det är inte riktigt som det blir på riktigt. Utan man måste hela tiden tänka på vad gör det här programmet som det inte riktigt kommer bli i verkligheten. Och för oss så var det en utmaning med just silhuetterna. De är ju belysta på ett sätt som man kanske normalt inte gör, alltså varje dag när man jobbar med ljus. Utan då måste man hitta kreativa lösningar för att få det att funka och se bra ut, även på datorn då. Alltså klart mer smakfulla färger. Det blir det. Det är liksom en kamp mellan dansarna och de här silhuetterna som har liksom, silhuetterna har ju tagit centerposition och nu ska de puttas tillbaka. Och nu håller vi på att hotta upp det hela. Det ger mig ändå ganska bra utmaningar. Jag har mest jobb kvar med, det är den sista delen med gitarrsolot och allting. Och inte att vi bara brassar på med för mycket. Det är lätt att tänka så, men då kör vi på med allt samtidigt. Tvärtom, jag skulle nästan vilja tänka att vi tar bort det vi har använt innan och sen är ganska sparsmakad med vad vi brassar på med. Försöker att elevata storyn. Och det sista stora koreografin som görs är ju sega drag och liksom det är svårt att spräcka en bubbla eller vad nu Erik kallar det. Och det skulle vi vilja få in i ljussättningen, att det är segt liksom. Och det kanske man gör en blandning mellan sakta ljus som blir snabbt lite kort, sen sakta igen. Och sen slow motion. Ja, där hade du gjort någonting. Ja, tar det. Lite artsy. Ja, men jag skulle säga att det ser bra ut nu. Det ser inte riktigt ut som det kommer göra på riktigt, men jag tror att det ser så bra ut. Jag kan få det nu i alla fall. Ta en sån effekt. Ja, men det är om vi gör det där på de där poserna. Jag tror det kan funka kanske. För de är ändå inte så musikmotiverade. Just det. Känns som det extremt rätta sättet att belysa just de poserna. Väldigt nyfiken på att se hur det faktiskt ser ut jämfört med 3D-renderingarna. Vi närmar oss vårt första gig och vi vet ännu inte om det kommer se bra ut i verkligheten. Nu, den ser ju helt vit ut, men vad är liksom...
Hur genomskinlig är den egentligen? Alltså den är inte mycket genomskinlig. Det är mer mjölkvit för att sprida ljus bra. Vi har gjort lite tester här nu och kommit fram till en bra lösning. Men första tanken är okej, vi får hitta en lösning. Få en stabil, känner jag, och tjocklek och sånt och ljuset ska bli perfekt. Men framförallt var det med stabiliteten som var utmaningen. Nu ska vi fräsa ner figuren. Nästa steg är att vi ska värma för fästet ner till. Och även upp till har vi byggt en specialvariant. Men den ligger den verkligen rakt. Tystnad och spänning. Ja, verkligen. Inte spänken. Den här bottenplattan kommer sitta fast i en skiva. Och här uppe så kommer vi ha en stång då fäst i bottenplattan som kommer borras fast i den här övre. Och det är så den här håller sig på plats. Det är ju precis så att man får, jag tror man får slipa till lite grann. Lite till. Det är precis så. Så, nu sitter det ju. Men nästa exemplar då får det vara typ några millimeter extra där så man slipper det här. Erik, kan du testa och bara gå lite med den? För att det är din första gång som du egentligen ser hur... Ska vi se då? Lampan var sådär typ. Ja, lampan är ju typ en meter. För vi snackade om att så här, försöka ha någon regel för när man ska och hur man ska röra den. Ja. Jag tänker rent spontant om man drar som en liten halvcirkel innan man drar iväg. För då kommer ju hjulen in i det. Så säg att jag går fram och nu ska jag bak. Halvcirkel och sen pusha bak. Vi är på Jula i Linköping för att jag har tagit slut på grejer i Norrköping så det laget är slut. Jag var igår i Nyköping och nu är vi då i Linköping och ska se om vi kan få det sista som behövs till silhuetterna helt enkelt. 3D gången Ilt. Fick bara åka genom hela Östergötland och Sörmland. Det jag ser fram emot det är att känna den här känslan dagen innan. Att vi har gjort allt vi kan. För att vad som än händer så har vi tänkt på det. Hur mycket man än förbereder så kommer man till dagen då man ska typ hämta upp grejer och synka med andra. Och så är de så här, nej vi är inte klara idag. Som när Gigantprint ringer och bara, men vi har högtryck just nu inför midsommar. Vi kan inte trycka de här silhuetterna. Ja, vänta, jag ringer upp dig. Och sen efter det så ringer min kära vän Jocke som ska vara med och montera. Ja, jag hör om mig ifall jag måste ställa in eller inte. Och så har jag bara åkt här mellan Norrköping och Linköping för att hämta upp massa grejer och bara tänkt, ja, jag hoppas att allt löser sig tills vi är, tills klockan är typ 5 och vi ska montera allt. Det här är toppdelen som stången ska sitta i. Det är riktigt bra. Så. Ja, då så. Foten och den här längst upp, de är liksom böjda på fel ställe. Så de förritade måtten för vart vi ska borra och skruva ihop allting matchar inte längre. Bara att veta om det stör mig. Men skojar du med mig? Vilken var det jag testade förut så funkar det så himla bra? Ja, det är bra. Ja, det här känns som att det blev ett mycket mer projekt än vad vi hade tänkt med. Vi hade räknat med att ta tid för att testa och öva, men tiden börjar rinna ut. Det där håret du tagit. Det där med. Ja, jag har gjort så mycket för dig som du har kunnat. Det var ju märkligt. Det där. Bra. Det gick förvånansvärt bra ändå. Just den här silhuetten som vi gör nu passade perfekt. De förborrade hålen passar faktiskt. Men det är den första vi har testat så att vi får se hur det går sen. Så,
Där har vi en bra höjd. Kolla, perfekt höjd. Det var riktigt bra. Känns det bra, Ted? Den här känns bra. Så att det är inte helt förlorat. Nu behöver vi arbeta dag och natt för att få ihop det här. Nu börjar ju saker och ting bli lite mer sådär på riktigt. Det kommer ju då vara ett podium i mitten på scenen ungefär. Och där kom Erik med idén att vi vill ha väldigt centrerat belysning på det här. Gärna uppifrån med en spot så att man ser att det här vi ska fokusera på, det här vi ska titta. Det ska kunna vara på både små och stora scener, i arenor, begränsade ytor där det kanske inte finns så stora möjligheter till att hänga upp belysning och för att det ska gå snabbt. Så vi kommer att ha plexiskiva på podiet och sen ha lampor under podierna. Måste ju också lösa det här med händerna. Måste sätta resår här. På något sätt. Annars blir det ingen. One more time. Det är nu allt sätts på prov. Publiken är på väg, men först är det genrep och filminspelning. Alla detaljer måste sitta. Krigsskada. Den här kanten, väldigt vass. Jag är med i hela rörelsen. Placerar den, backar. Det värsta som kan hända är väl att ljusbordet dör medan vi håller på att filma. Då gäller det att vara snabb på spakarna. Jag är van att arbeta på det här sättet med förprogrammering. Och man bygger sin show på det här sättet att det är lätt att gå tillbaka och pilla på grejer och ändra detaljer. Ja, verkligen. Jag undrar hur det tjoar. Alla, vad roligt! Gud vad kul! Det ser bra ut tycker jag. För att jag har gjort allting hemma i datorn och sen komma här och se det tillsammans med dansarna och riktiga kameror och grejer. Så det känns kul och spännande. Kranshot är klar, nu har vi flyttat den här rälsen och ska köra lite närbilder med zoom mot dansarna. Fixat de här 6 meters rören som Simon by the way bar själv från Crazy Pictures kontor igår och det var tyngre än du trodde va? Ja, nej, alla är skitduktiga, det ser skitbra ut. Nej! Den förra var vi tajta på. Erik hoppar högt. Just so you know. Att flyga. Yes. Fattar du hur kvar det är? Ja. Har skalsår. Jag har tagit Ipren. Alltså du vet, det är bara keep going. Keep going. Det är showtime. 3 månader av förberedelser har lett fram hit. Och alla pusselbitar är på plats. Nu är det upp till publiken. Har vi skapat något som kan tillföra nytt liv till företagsevent? Ta cider, tilltugg och är ni hungriga så finns det quinoa-sallad i baren. Konceptet som vi testar idag, det här är ett första showcase, en pilot. Allt kan hända. Allt kan gå bra, allt kan gå fel. Jag vill välkomna in dansen. Första gången så kommer den här publiken då också verkligen att få dela med sig av vad de tyckte, hur vi kan skruva på det här ännu bättre sen. Så. Men med det sagt så tycker jag ändå att vi redan i början nu sitter högt. Det älskar jag. Det här kändes väldigt konstnärligt och det tycker jag om. Så att jag har massor att diskutera
om något sånt kan man säga. En fantastiskt fängslande föreställning. Ja, men jag tycker det här var fantastiskt att se. Alltså, det visar ju vilken härlig känsla och effekt igen när man ser både dansare och den här liksom, kraftfulla musiken och ljussättningen och de här silhuetterna. Liksom. Det ger ju jag försvann bort där ett tag, liksom. Tappade liksom, att jag var tid och rum. För liksom, man smälter liksom in i det hela. Och jag tänker att det här är ju ett nytt grepp. Jag har i alla fall inte sett någon liknande koncept för att använda som sådana mellanakter på till exempel företagsevent. Så jag känner verkligen att det kan fungera väldigt väl. Om man har ett tema och har då en akt som verkligen kan ge en liksom, mer kraftfull känsla till själva budskapet. Så tycker jag. Jag tycker det var fantastiskt. Jättebra. Vi gjorde det. Från skiss till verklighet på 3 månader. Vi fick de här silhuetterna att komma till liv och vi fick publikens godkännande. Det här var den första akten, men nu börjar den större resan mot det nya konceptet 3 Minute Event.